Ja du, nu ligger vi här, sista natten. Åh, det är så underbart. Att få sova här. Nej, att få veta att man kommer hem. Snart, ja. Men vad mycket kul vi har haft. Att det räcker med så lite. För att få så mycket. Det trodde vi aldrig. Men vi säger som Bengt Fahlström skulle sagt. Ciao, ciao, bambina. Ciao, ciao. Puss och godnatt.